Jag vet inte var jag ska ta vägen. Jag vill sätta mig någonstans, men jag vet inte riktigt exakt var jag ska. Ska jag sätta mig här kanske? Här kan bli mysigt. Vid körsbärsträdet. Hejsan! Jag behöver prata lite. Jag har en... Det här går inte, jag blir alldeles för ljus här. Okej, jag tar med mig en stol och sätter mig i skuggan. Fan att jag aldrig förbereder innan. Hejsan! Kära älskeliga vänner. Vi behöver prata med varandra. Vi behöver ha dialog. Jag har en app i min telefon som heter Streaks. Den här laddade jag ner när jag... Ja, det är den orangea. Där. Jag laddade ner den när jag bestämde mig för att inte dricka alkohol mer. Och sen så plötsligt hade det gått 1000 dagar. Jag tyckte det var så roligt att kryssa av varje dag när jag hade uppfyllt kriteriet då. Sen dess har jag fortsatt med den här appen. Och nu för tiden har jag då det här har jag då. Så här ser den ut. Jag ska ta mina mediciner. Alltså mina tillskott och sånt där. Och mina antidepressiva som jag äter. Och sen ska jag träna. Det måste jag göra 3 gånger i veckan åtminstone. Sen har jag meditera. Det måste jag göra 5 minuter varje dag. Oftast blir det längre. Men 5 minuter är minimum. Det tycker jag är ett snällt krav att ställa på sig själv. Sen 1 gång i veckan måste jag kolla hur jag mår. Det är en databas jag har i Notion. Där jag stämmer av hur jag mår. Jag har ju som jag tidigare kan ha låtit undslippa mig en problematik av ångest. Och det som har varit mitt problem är att den bara väller fram och jag är inte beredd och sen plötsligt så är allt igång. Så jag vill liksom hålla koll på hur jag mår. Inte i någon oroväckande mening utan för att hinna ikapp mig själv innan det blir riktigt jobbigt. Och det måste jag säga är riktigt bra. Därför har jag just den där, kolla hur jag mår. Och sen har jag då hushållsnytta. Därför att jag är ju den som är hemma mest här hemma. Och tidigare i mitt liv har jag varit dålig på att se världen omkring mig. Okej, det blir lite långrandigt när han håller på och jiddrar. Så jag tänkte jag skulle sticka emellan med lite kort kuriosa om hur det är här hemma där jag bor. Jag har märkt en sak och det är att duvorna, skogsduvorna, de låter liksom, så här låter de ju. Och sen så har de lagt till en liten ändelse som är... Alltså, jag har inte hört det förut. Så här låter de. Nu tar jag det från början. Du kör inte hela duvljudet igen nu. Får komma stänga av. Avbryt mig inte, tack. Den där lilla ändelsen, den är ny för i år. Varsågod, fortsätt. Jag har precis lagt ut avsnitt nummer 2 av Fall Asleep with Henrik på alltså Somna med Henrik på engelska. Och jag är väldigt nervös. Det är ju typ 3:e gången jag gör ett försök med den där nedrans engelska versionen. Och jag tänker att om det inte funkar nu, då kanske det är dags att bara take a hint och lägga ner. Och det ska bli skönt i så fall. Men jag har bestämt mig nu att jag bestämde mig alldeles nyss, för typ 2 timmar sedan, att nu kör jag i 1 eller 2 månader. Och så får vi se hur det blir. Jag har ju ett behov av alltså det här kommer låta så jävla flummigt och konstigt. Men det känns lite som att det finns någonting som jag är bra på. Och det är att berätta om vad jag tänker och vad jag känner. Det är typ det enda jag kan. Varför då inte försöka att göra det för så många människor som möjligt? Är det dumt? Är det fåfängt av mig? Är det den ärgiriga sidan hos mig som vill ut och regera världen liksom?
Ja, kanske lite. Men också nyfikenhet och känslan av att prova någonting nytt. Känslan av att visa sidor av sig själv eller tvingas visa dem för en ny sorts publik. Har du sett den här grejen? Den här är ju, vad ska man säga att det är? Det är en väldigt illa tilltygad slanghållare. Vad ska vi göra med den tycker ni? Ska jag byta? Ska jag köpa en ny? Eller ska jag ihärdigt hålla kvar? Den var här när vi köpte huset för 13 år sedan. Och en dag kommer den ju ramla ner. Men den är lite grann som min personlighet. Den bara håller i sig och vägrar fast den är, jag vet inte, sliten. Det som jag är rädd för ska hända är väl att det ska bli tydligt att jag är en naiv liten fårskalle. För det är ju det som jag någonstans känner att jag är liksom. Missuppfatta mig inte. Jag tycker liksom verkligen om mig själv och jag har massor av fina egenskaper. Men det är som att de där två sidorna alltid samsas i en ju. Jag tänker att i och med att jag blottlägger mig på det här viset som jag då gör när jag plötsligt börjar prata engelska så blir jag sårbar ju. Så är det ju. Och det är så lätt då för omständigheterna, världen, andra människor etc. att säga, men gud, så sorglig liten sådär. Men det som gör mig skör är ju att det är som att man visar upp en bit av sig själv som man har hållit dold. En bit av sig själv där ens värdighet blir möjlig att ifrågasätta. Och det blir svårare och svårare tycker jag. Nej, det ska jag inte säga förresten. Jag tycker nog att det kanske blir lättare. Det blir lättare och lättare ju äldre jag blir. Jag menade alltså tvärtom mot vad jag sa. Jag ger det här ett par månader och sen får vi se. Ni ska ha tack igen för att ni har tittat på mig och mina små grubblerier och tankar i vardagen. Om ni vill kan ni gå in och lyssna på Fall Asleep with Henrik, men ni måste inte. Oj, jag syns inte. Här, så, där är jag. Hej. Ni får göra precis som ni vill. Det är som sagt ett väldigt, väldigt tidigt experiment. Men vad den vinklar ner mig hela tiden. Här är jag. Hej! Hej, hej! Hej! Vad roligt att se så många människor här. Ja, men vet ni vad? Då tycker jag att vi tar och slutar och använder den här rösten nu. Och mina grannar tittar nu här och undrar vad i helvete håller han på med den där karln. Ja, men då säger jag hej då och tack och ha det bra nu. Hej då. Hej då. Hej då. Lägg på. Nej, du lägger på först. Nej, lägg på. Men lägg på nu då. Nej, men allvarligt, nu måste vi lägga på. Allvarligt.